Där har vi det. Där har vi det. Där har vi det. Vadå? God morgon. Har du hittat nya grejer? Det är som en våg. Alltså, det är de nya, alla har ju såna här nu. Det är McLean, McLean heter den, hoven. Vad kostar den så? 1 och 3. Ja, jag vet. Men du vet, så skruvar du av. Ja, ja, jag sar i en film en gång. Och så väger de här då, va? Ja, ja, ja. Thank you. Vi vill gärna fiska för inifrån. Ja. Men det kommer efter klockan 12 ett stor storm. Ja. Med minst 50 kilometer per timme. Fantastiskt. Stå i medvinden, då är det bara kasta upp det. Ja, ja, ja. You've seen this, Kalle. This is the... Everybody has this now. It's the McLean net. Oh. And when you get the fish, you have a scale here. Ah. So you can measure the scale, and if you release it, you know how big it was. It's good. It's very expensive. Mm-hmm. 130 euro. I really like this. Då är vi tillbaka med ett nytt avsnitt. Vi är i Ensjön idag faktiskt. Jag är här med mina tyska vänner och vi ska prova att fiska Ensjön. Vi ska fiska röda sjöar idag. Så vi tänkte vi prova denna. Det ska blåsa upp här under dagen ordentligt. Och imorgon ska vi till Strandjölen och då ska det vara storm. Så att jag vet inte hur det blir, men det får vi se då. Får vi se i nästa avsnitt om det blir något. Men vi har Ensjön. Jag ska gå över till solsidan i alla fall så blir det lite värme, för det är bara ett par grader varmt. Jag tror det är 2 plusgrader nu eller något. Det är kallt. Och vinden ligger på här också. Vi får se hur vi gör. Jag är ny på kanalen. Min namn är Roger och det här är Fiskelycka. Vi kan prova här, får vi se. Men jag hade gärna velat fiska på sol, vid solen. Här är nog en plats man kan fiska från. Ja, jag går runt i solen alltså. Jag vet hur kallt det blir när jag får i fingrarna i vattnet. Okej, då blöter vi ner flugan. Det är riktigt varmt. Det är lite för djupt för mig här, va? För att jag ska vara nöjd. Inte så förtjust i detta alls. Där har vi det. Nej. Jag lost it. Ja. Shit. Shit, shit, shit. Nej, vi får byta spott. Okej, då testar vi här ute. Här är blåsten. Jag tror vi kan
gick jag iväg den en bit, va? Jag ska byta till sjunklina nu och testa. Det är rätt fint, vet du. Det är kallt, men det är ändå rätt fint. Han var på den. Där har vi den. Kom igen, du är ju här. Det var ingen stor. Ja, ja. Ska vi behålla den? Dum fråga. Det var nog den minsta som gick här. Igår när du tog en bild på strandgölen så sa du ta sjön och så skrev jag la ut den på Instagram. Ja. Yeah. Så skrev jag gissa vad jag är här. Så det var många som hade svarat. Och så det ska vi göra en sån idag med. Grönvalse Bubi. De var intresserade. Med vilken fluga? Ja, jag kör bara med den. Jag använder bara den. Alltså? Ja. Ja. Den jag tappade förut, den var större. Ja. Men den tog mig en gång, alltså första kastet nästan, så att jag var inte beredd riktigt. Frågan är om du ska stå på land här ute och kasta. Nej, det går inte. Stå på land. Måste i alla fall komma en bit ut här. Jag kan nog ladda rätt bra ändå, tror jag. Jävla kastvindar är på mig. Men touchar jag i det. Men han är ju där inom det räckhållet. Det är ju där han har varit. Där har vi den. Nej! Fan! Igen! Helvete också! Oj, den jag kastar på. Två tappade på denna flugan idag. Det gillar jag inte riktigt. Det var allt från Enesjön. Delaktivitet, men ja. Nu på eftermiddagen har det inte varit några som har varit intresserade. Men en fångad, två tappade. Två tappade här förresten som jag är nu. Ville haft lite revansch här, men nej, det ville sig inte. Gått runt sjön två gånger så nu känner jag igen det. Nu kan jag den här sjön lite grann. Jag börjat gilla den mer och mer. Det är väldigt svårt att fiska här för det finns inte så många bra ställen. Man måste vara bekväm med att vada ganska djupt om man vill. Jag vadar inte så djupt så att därför jag tycker den är lite svår. Ja, den har nog potential att bjuda på fin fisk i alla fall. Vi syns snart igen. Tack för att du tittade.